liksom. Mm. 15-16 till slut då. Mm. Och du får lite mer rutin. Mm. Tycker jag fick okej start, men kanske, självklart blev det mycket bättre. Sen låg vi väl fyra bilar i rad och jag tror ingen av oss kom om någon. Jag kände att jag hade mer fart i kroppen, va? Men det är erfarenheten som tror jag som avgör det här. Att jag vet inte hur jag ska göra för att komma om liksom. Men fair game. Han fick ju prova på att köra om, att snurra, att göra allting. Och en del grejer har varit rätt och en del grejer har varit fel. Och det är precis som en nybörjare har det precis i början på sin karriär. Jag tyckte det gick som det skulle gå egentligen. Han var ju inte rädd, det var vi som var rädda. Han tog i tycker jag. Han har tävlingsinstinkt.